Jag befinner mig ett par hundra meter ifrån affärscentrumet i La Mata, där Macadona ligger. Bakom här ligger bostaden vi kikar på idag, så häng med mig så tar vi en titt. Innan vi kliver in i själva bostaden så välkomnas vi av en liten terrass, perfekt för kaféset. Som ni ser så är bostaden väldigt välskött och till och med delvis renoverat badrum. Här på bottenplan så har man två sovrum, badrummet och köket. Eller för mer information. Välkommen hem.